En stenkyrka uppfördes i Östra Tollstad under 1100-talet eller tidigt 1200-tal. Denna kyrka revs i mitten av 1880-talet och den nuvarande kyrkan upphördes 250 meter sydväst om den gamla. Men kyrkogården där är fortfarande i bruk. Redan i slutet på 1760-talet började man diskutera byggandet av en ny kyrka. Det var då tänkt att den skulle bli gemensam för Östra Tollstad och annexförsamlingen Sya men snart ändrades detta och de båda församlingarna planerade för var sin kyrka. Diskussionerna drog ut på tiden och det var framförallt frågan om var kyrkan skulle ligga som var den stora stötestenen. Ritningarna till en ny kyrka utfördes av arkitekt Fredrik Reinhold Ekberg och godkändes 1884. Ekberg ritade framförallt allt kyrkor till några församlingar i norra delen av Sverige. De tidigaste ritningarna stämmer dock inte med hur kyrkan sedan byggdes. Av okänd anledning spegelvändes kyrkan, vilket kan ha berott på det slutliga valet av plats. Den nya kyrkan lades inte heller som brukligt med koret öster utan fick sin placering med koret i huvudsak mot norr. När den nya kyrkan byggdes reps den gamla medeltida kyrkan som då visade sig vara i mycket bättre skick än vad som hade sagts. I samband med rivningen skulle de gamla inventarierna säljas. Kyrkoherde Melin skrev till löjtnanten Anton Ridderstad vid Östgöta museum och bad honom komma till Östad Tolsta för att bestämma vad som kan och får försäljas eller icke samt bestämma priset för det försäljbara. Kyrkostämman hade dessutom beslutat att vad som inte kunde försäljas skulle överlämnas till museet. Hur den gamla kyrkan såg ut kan vi se på denna teckning ur boken Märkliga svenska kyrkor från 1870-talet. Den nya kyrkan har genomgått flera renoveringar, bland annat 1928 efter ritningar upprättade av arkitekt Erik Fant som vid den här tiden anlitades för många kyrkorestaureringar. Men eftersom arbetsbelastningen var hög övertogs hans arbete i Östra Tollstad av ingenjör J. Jonsson. Under andra halvan av 1950-talet genomfördes en del större förändringar under ledning av arkitekten och professorn Erik Lundberg något som än idag präglar kyrkorummet. Altatavlan med motivet Jesu födelse är målad 1813 av Per Hörberg. Han gjorde direkt därefter en tavla med samma motiv och komposition men i mindre format för Högsjö i Södermanland. Året efter gjorde han återigen en tavla med samma motiv för skärsta kyrka i Småland. Men den tavlan finns sedan 1820 i Linköpings stift närmare bestämt i Kisa kyrka. När det gäller tavlan här i Östra kyrka har Per Hörberg själv noterat att den betalades och skänktes av handelsmannen Herr A.H. vilket står för Anders Hallén i Linköping. På ena långhusväggen hänger ett altarskåp från 1400-talet. När den gamla kyrkan revs hamnade skåpet på Östergötlands museum men kom till den nuvarande Östra Tolsta kyrkan 1983. Huvudmotivet är Jungfru Maria himmelsvärd. I övre delen till vänster om Maria ser vi Kristus på korset, med Maria och Johannes på sidorna. Jesus är här väldigt mörk, vilket beror på ålder. Han var ursprungligen försilvrad, men silvret har med åren oxiderat och blivit svart. Den gamla predikstolen på norra väggen är tillverkad 1682 av bildhuggaren Peter Bengtsson Holm. Klockan på predikstolen skänktes till kyrkan 1836. Och nummertavlan på väggen bakom kommer också från den gamla kyrkan. Dopfunten av trä är från 1948. Kororgeln kom på plats 1985, byggdes av Mårtenssons i Lund. Och läktarorgen tillverkades 1886 av Karl Elvström i småländska Ljungby. I vapenhuset står en kyrkkista tillverkad av en enda ekstock. Vi ska avsluta på kyrkogården ett stycke åt väster, där den gamla kyrkan tidigare låg. Där hittar vi bland annat graven till etnografen och författaren Bengt Danielsson. Han deltog 1947 i norrmannen Thor Heyerdahls kontikexpedition men här i Sverige är han också känd för boken och TV-serien Villerval i Söderhavet som gick på svensk television på 1960-talet. Bengt Danielssons far växte upp på en gård i Östra men själv bodde han aldrig här, utan bland annat i Kolmården, i Stockholm och framförallt på Tahiti.